Ah, ja, det är bara att spela in det här nu. Se vilket hotkey. Vänta, är det jag gör ju fel? Vad har du gjort fel nu? Vänta, jag säger snart. För om man tajmar det perfekt, du måste sitta och spamma kön. Men det går. För du ser att den är på den där kön strike. Sen som du faktiskt ska... Bam! Det var två out och sen kön. Jag gjorde animationen för en out. Level 7, 69 000 poäng. Jävla tryhard! Säger du, det var fan dubbelt så mycket. Vill du ha en Iron Spike Whip eller? Vad är det där? Ser du den i mitten med den här jävla mana crystalen? Varför? Vad gör du? Vi kan ta skorna. Jo, jag körde också skorna. Lämt till runt. Healen. Heals. Nice fuck. Fetch. Jag såg inte. Det var under marken. Fuck off. Jag kan inte få upp autoattacken igen. Ska du auto-attacka mig? Ja. Du får till. Kolla vad jag har nu. Stridebreaker. Wow. Ja, då är det ingen mening att jag sätter ett point i ulten. Va? Jo. Ge mig healing på en istället. Jag går fan på en fiber build nu helt alltså. Mhm. Ska du fan completa form med eller? Jag tycker jag byter på den där, fuck off. Mhm, såg du din e-targetade minion före mig? Klart det! Klart det! Folk! Ooh. Fan, det är bra gjort av det ändå. Jag kan inte. Du blir kukad när du sitter i ulten! Hur fan lyckas du? Hur är du så dålig? Okej, okay.